Jag ska lösa ekvationen med nollpunktsmetoden. Jag faktoriserar ut ett x. Då får jag x minus 5 är lika med 0. Det här är då 0 när någon av de här faktorerna, antingen x eller hela parentesen, är 0. Så min första lösning, det är 0. Och min andra lösning här, det är när x minus 5 är lika med 0. Och då måste x vara lika med 5, för 5 minus 5, det är 0. Så.